B-uppgiften då. Y är lika med 2 E upphöjt till x. Jag ska ta och derivera det. E upphöjt till x är ju konstruerat så att när jag deriverar E upphöjt till x så får jag tillbaks E upphöjt till x. Och den här konstanten före händer ju ingenting med. Så derivatan Y' blir då 2 E upphöjt till x.